ta bort begrepp som smala. Nu så tänker vi sätta stopp för den här gången, så tänker vi faktiskt säga adjö eftersom detta, Karin, är vårens sista speciellt. Precis. Får vi komma tillbaka, så vill vi gärna komma tillbaka. Vi vet inte om vi kommer tillbaka. Men gör vi det så ses vi igen i höst. Och till dess så önskar vi er en riktigt skön och sval sommar. Hej då! Om vi kan konkurrera ut kylskåpsprogrammet.